är det för skrik? Jag kan ha druckit lite champagne. Nej men gud. Hej. Hej. Jag är så glad. Ja men hej på dig med. Alltså när mamma öppnar dörren, hon är ju för fan dyngrak. Jag har suttit på terrassen. Dyngrak. Och druckit lite skumpa. När man festar, festar man när då festar man rejält. När man festar, festar man när då festar man rejält. Vänta, nu ska jag klara. När man festar, festar man när då festar man rejält. När man festar, festar man när då festar man rejält. Alltså dukas det fram alkohol om min mamma dricker, då behöver hon inte mer än ett halvt glas innan hon ska bli så rum. Hur många viner har du druckit? Hur många glas? Ett. Jag säger du är lättpåverkad. Som fan. Nej. Men jag är likadan. Efter två glas blir jag också lite så här, hur? Vi blir ju som två så här, pratar lite långsamt så. Du klunkar alltså, okej. Ja. Åh, för fan vad äckligt. Hatar champagne. Jag känner att ett glas av någon typ form av alkohol är alltid bra. Jag måste, jag är lullig. Ja. Jag måste säga det. Ja, men du är inte, jag är så jävla lättpåverkad. Men du är inte nervös längre? Kör vi nu eller? Inte med den volymen. Benjamins bäst magi. Jag är så jävla kul. Nej, så det här är typ den bästa festen jag varit på. Mega sköna människor här. Två gratis alkohol. Tre, jag höll tal så jag fick lite attention. Första gången på länge. Och sen fyra, fem. Vera min sjöng. Det kan inte bli bättre. Alltså min fest är festernas fest. Det är festernas fest, som jag sa. Jag älskar den här festen. Fan vad kul fest. Han kom till final. Bästa dag. Nu ska vi festa och dansa. Det är så lätt på Mello efter fester. Alla är glada och sen så bara dansar vi och så kommer det på någon Carola-låt och så är det så här, man dansar och sen kommer en drink gratis bara. Och sen dricker man den och den är jättegod och det är fokus kring Benjamin och alla älskar på något sätt och jag med. Och alla schlagerbögar, det är de bästa människorna ever liksom. Alltså det är perfekt, det är en perfekt kväll. En av de bästa kvällarna i hela mitt liv. Kolla, hennes glas är helt uppdrucket, därför vet vi. Det här. Kolla på dig. Och där, och så kommer den. Men ni förstår inte. Jag är inte full, jag är bara väldigt glad som människa. Nu börjar mormor också här. Jag har aldrig hört mormor garva så här. Vi är bara glada. Skål för glädjen i livet. Och kärleken.